har gröna ögon. Alltså. Nej men alltså. Jag blir så ledsen när folk inte ser det. Alltså jag är medveten om att jag har bruna också. Men jag har grönt i mina ögon. Så. Sluta hata. I get so sad. Några bord. Nu börjar du säga till dem bram. Ljusbruna guld. Skoja. Oh my god, när man inte har ett liv. Den som säger något annat kan visa er en bild om i gröna. Exakt. Exakt. My eyes is green. Du har bruna ögon. Oh my god, jag hatar det. Hatar det. Alltså hatar det. Hatar det. Alltså. This is so funny. Oh my god. Du har bruna ögon. Oh, la, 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 la. Ja. Har du gjort läpparna mer? Har du gjort mer än läpparna? No. Har du samma i solen? Är de gröna, men annars är hazel. La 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 la. Jag vet inte ens vilken ögonfärg jag har. Pull up, my bra. Det är bara pull up. Alltså det här babyhåret. Det är otroligt. Jag kan bara pull up. Vänta. De gröna. Du blir så avundsjukt och så snygg. Sluta, ni alla är änglar. Hazel heter det när man har brunt och grönt. Ja, det heter Hazel. Hazel, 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 Hassel, Hassel. Vänta, jag hör att det här är någon från Malmö. Ditt tandsmycke lyser, gumman. Tack, gumman. Alltså jag svimmar nyss din skönhet. Alltså din skönhet. You are the prettiest. Jag har en vanlig lampa. Alltså en vanlig lampa. A regular lamp. Ingen så här studiolampa. En vanlig lampa. Oh shit, jag tappat upp synen. Har du solat? Nej, inte solat nu. Har du ansiktet? Alltså jag hatar att sitta så här. Ja, jag dunkar. Jag duckar enkla frågor. What's the problem? I was born like that. Alltså jag har bokstavligen inget liv. Pull up my bro. Har du testat lashlift? Jag har testat lashlift. Ja, det höll kanske 3 veckor. Jag tycker inte det är så bra, för sen när det börjar gå ut, då blir det så här, vissa fransar är raka och vissa är så här uppåt. Ja, jag har tatuering. Pull up my bro. Yeah. Alltså jag vill verkligen. Jag blir så ledsen att mina ögonbryn är så fula på kamera. Jag lovar i verkliga livet, alltså ni hade älskat mina ögonbryn. De är jättefina. Kan du visa dina 3 framtänder? Nej, jag orkar inte. Nope. Jag kan fota lampan efter, jag tänker inte ta ut för det kommer ändå inte se något. Och så måste jag stänga av den, så måste jag sätta på den. Den stängs av där bakom sminkbordet. Jag blir besatt. Mindre sagt. Det är länge.
Det vill inte hon vara rosa. Alltså. Ja, alltså en vanlig lampa. En vanlig skrivbordslampa eller vad fan säger. Vem fixar dina bryn? Jag. Never trust anybody with your eyebrows. No. Medelli. Är din tröja från Mad Lady din bästa sida? Yes. Alltså of course. Ser ni inte? Mad Lady. Gromor. Mig. De är inte en helt annan värld. Tänk som mig. Nu på min svärd. Nu är en ängel i natt. Alltså skumma frågor. Hur orkar människor? Alltså jag vet inte. I don't know. Det är en. Inte sagt. Och det är Lily 2. Oh my god, Lily 2. Hello. Lily 1 och Lily 2. Oh my god, jag vill så ha en vän som heter Lily. Oh my god. Alltså, oh my god, I need a friend. Oh my god, jag behöver 3 Lily. Eller behöver 2 lille vänner. Lily, Lily, Lily. Så såhär om någon bara, Lily. Alla ska vända sig bara, va? Vad är det? Är det någon annan? Ja tack, jag med. Oh my god. We're besties now, huh? Blod på mitt svärd. Jag tror jag såg en ängel i natt. Alltså fan, kan jag få ditt ansikte, jag dör, fan vad snygg. Alltså du är snygg man, you are the shit. Varför tatuering, jag har ett hjärta. Oh my god, mitt ansikte är inte symmetriskt. Jag gjorde den här, ni vet den här, alltså jag dog. Hon har en antilop på ryggen tatuering. Oh my god, hur visste du? Oh my god, how do you know that? Hur visste du om min antilop? Den heter faktiskt Fredrik. Är du på detta? Men hon rörde på berättan. Oj, här får man hatisk. Jag var med på mitt spö. Ingen nöd. Du pratar som Regina George. Det är verkligen som ett barn, gubben. Kill him. Bra, jag gjorde också den där grejen med ansiktet. Alltså, oh lord, aldrig igen. Vilken, vadå? Bra, jag gjorde också den där grejen med ansiktet. Alltså, oh lord, aldrig igen. Vilken? Vänta, vad pratade jag om nu? Aha, ah, den här. Alltså, nej. Aldrig igen. Alltså, aldrig igen. Jag ser inte mig själv på samma sätt som jag gjorde förut. Efter att jag gjorde den här. Favoritlåt just nu. Jag har ingen favoritlåt. Jag är så trött på alla låtar. Jag lägger in allt på min lista bara för att få någonting nytt. Mercedes. Artist. Favoritartist. Jag har ingen favoritartist just nu. Eller jag har en favoritartist just nu. Faktiskt. På enda tord som det flip-flop. Jag har en favoritartist just nu. Det är Gambino. Och en till. Kanske inte som jag fick något. På enda tord som det flip-flop. Baby Beauty. Vad kan man göra? Jag tror, vart är det? TikTok eller? Man gör så här, alltså nej, liksom man gör så här, man sitter så här, så man vänder kameran. Så man ser, alltså det blir så här, helt annat ansikte. Man ser ut som en, alltså man ser ut som en, jag vet inte ens vad man ser ut som. Man ser inte ut som en människa i alla fall. Han som sjunger bunt där, exakt, Gambino. Vilken tid brukar sova? 4 typ. Alltså. Alltså seriöst, snälla. Alltså snälla. På riktigt. Ja. Jag sover 4. Flip-flop. Den är tip-top.
Alltså det handlar, alltså oh my god. Det är mumble rap, det heter mumble rap. Det är inte någon som har startat det. Det har funnits jävligt länge. Så räcker du? Ja, och jag ska ta en cig snart. Oh, alltså jag blir na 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 na. Me back it up. Stop it. Stop that right now. Call the cops. Deep side for the X5. She give me the best 5 in the X5. And see me. Bling bling. Deep side of the X5. She give me the best 5 in the X5. Jag blir svår. Da-da-da-da-da. Wow, gud, det är glad. Wow, vilken flawless hud du har fått. I know. Det är bara den och den som sömmer just nu. Annie, I will show you the secret. Alltså, Jesus Christ. Alltså, herregud, folk frågar mig. Oh, det är bara en minut kvar av live. Ska man göra en till live eller inte? Nu folk frågar mig, vad är din favoritartist just nu? Och sen, vad fan gör folk? Folk bara, alltså kan ni koppla någonting jag gör till mig själv? Det är frågan, kan ni koppla någonting som jag gör eller tycker till mig själv och inte någon annan eller föra vidare? Ska jag uppskatta det folk? She give me the best vibe in the X-vibe. Okej, jag skapar en ny life. Kör.